I den här uppgiften så ska jag tala om de här påståendena är sanna eller falska. Och sen då också motivera mitt svar. Och då är det så här, derivatan är störst i punkten D. Då letar jag reda på punkten D och den finns här. Derivatan, det är ju detsamma som kurvans lutning. Och i den här punkten så lutar kurvan varken uppåt eller neråt. Så derivatans värde är 0. Derivatans värde är störst i någon av de här punkterna här borta där det lutar uppåt. Så svar här. Det här är falskt. Så. Och så sen ska jag motivera. Jag skriver så här, derivatan. Värde. Är 0 i punkten D. Sådär. Så därför så är inte det störst här då. Vi skriver så här att derivatan. Oj. Värde bestäms av kurvans lutning och det finns punkter där derivatan värde är större än 0, till exempel i punkterna A, B och C. Sådär.